Lektion 1. Rör stekmatlagning. Ja, pommes frites är lätt att göra. Se bara till att laga grönsakerna på hög värme. Det är ett bra tips. Matlagning på hög värme hjälper till att behålla sin krispighet och livfulla färger. Exakt! Det handlar om den snabba tillagningsmetoden som håller näringsämnena intakta. Jag älskar hur mångsidiga pommes frites kan vara. Du kan använda nästan alla grönsaker du har till hands. Ja, och de är perfekta för att experimentera med olika såser och smaker. Jag håller med. Det är ett snabbt och hälsosamt sätt att njuta av en mängd olika ingredienser i en maträtt. Visst, låt oss planera en stekväll snart och prova några nya kombinationer. Jag är all in. Det ska bli kul att skapa något gott tillsammans. Absolut. Jag kan inte vänta med att se vilka läckra skapelser vi kommer på. Lektion 2. Livsmedelshoppning. Hallå, har du gjort din matinköpen? Ja, jag kom precis tillbaka från snabbköpet och det var ett riktigt äventyr. Det låter intressant. Vad slutade du med att plocka upp? Jag fick en massa färsk frukt och grönsaker, plus några snacks för veckan. Trevligt. Färska produkter är alltid det bästa valet. Det gör måltiderna så mycket hälsosammare. Exakt. Jag känner mig alltid mer energisk när jag äter färska ingredienser. Har du stött på några utmaningar när du shoppar? Lite. Butiken var trångt, men jag lyckades hitta allt jag behövde. Jag kan föreställa mig. Det är alltid lite roligt på helgerna. Lektion 3. Flygproblem. Jag är verkligen ledsen att höra om problemen med ditt bagage under flygningen. Tack. Det var frustrerande, men jag klarar mig. Kan du ge mig några tips till nästa gång? Absolut. Ha alltid ett byte av kläder och väsentligheter i handbagaget. Det är en bra idé. Jag kommer definitivt att göra det för att undvika olägenheter. Se också till att märka ditt bagage tydligt för att hjälpa till att identifiera det enkelt. Jag hade inte tänkt på det. Jag lägger till en distinkt tagg nästa gång. Det hjälper verkligen särskilt på livliga flygplatser där väskor kan blandas ihop. Jag kommer ihåg det. Tack för råd. Det gör resan mindre stressande. När som helst. Jag hoppas att din nästa flygning går smidigt med bagageproblem. Lektion 4. Skydda hotade arter. Det finns flera organisationer som arbetar för att skydda hotade arter, vilket är avgörande för biologisk mångfald. Definitivt. Deras ansträngningar spelar en viktig roll för att upprätthålla ekologisk balans. Jag håller med. Det är inspirerande att se hur engagerade människor är för att bevara vilda djur och deras livsmiljöer. Ja, och att plantera fler träd är ett enkelt men ändå effektivt sätt att stödja dessa initiativ. Exakt! Träd ger skydd och mat för många arter, vilket hjälper dem att frodas. Det är fantastiskt hur sammankopplat allt är i naturen, eller hur? Absolut. Varje åtgärd räknas och genom att stödja dessa organisationer kan vi göra skillnad. Jag är glad att vara en del av ett samhälle som bryr sig om miljön. Tillsammans kan vi öka medvetenheten och bidra till dessa viktiga orsaker. Lektion 5. Vinterlivet. Vintern i landet kan vara ganska utmanande, särskilt 1862 när resurserna var begränsade. Det låter tufft. Hur var livet på landet då? Väl, många förlitade sig på jordbruk och jakt, men hårda vintrar gjorde överlevnaden svår.
Jag kan föreställa mig. Det kalla vädret måste ha gjort resor och insamling av resurser ganska utmanande. Exakt. Familjen var tvungna att vara resursstarka för att komma igenom vintermånaderna. Jag beundrar deras motståndskraft och förmåga att anpassa sig till sådana hårda förhållanden. Ja, det belyser verkligen styrkan i dessa samhällen på den tiden. Det är fascinerande att lära sig om hur de lyckades trivas trots svårigheterna. Jag håller med. Deras berättelser är ett bevis på mänsklig uthållighet och uppfinningsrikedom. Lektion 6. Produktivitetstips. Jag har några tips för att hålla mig produktiv, som att ta korta tupplurar och gå ut för frisk luft. Det låter bra. Jag känner mig ofta trög under dagen, så en snabb tupplur kan göra susen. Ja, även en 20 minuters tupplur kan ladda din energi och förbättra fokus. Jag kommer definitivt att ge det ett försök. Jag har märkt att gå utanför också kan öka mitt humör. Absolut! Lite frisk luft och solljus kan göra underverk för din mentala klarhet. Det är vettigt. Naturen har ett sätt att återuppliva vår anda och kreativitet. Exakt. Att införliva små pauser i en rutin kan förbättra den totala produktiviteten. Jag älskar den idén. Det handlar om att hitta balans och ta hand om oss själva. Visst, låt oss förbinda oss att prova dessa tips och se hur de fungerar för oss. Lektion 7. Frontier Travel. Livet på vintern kan vara helt annorlunda. Resor är ofta obefintliga under de hårda förhållandena. Det låter utmanande. Hur lyckades människor ta sig runt under så kallt väder? Väl, resan var svår och många skulle stanna nära hemmet på grund av snö och is. Jag kan se varför. Gränsen var tuff, särskilt med begränsade resurser under vintern. Exakt! Människor var tvungna att lita starkt på sina samhällen om vad de hade till hands. Det betonar verkligen vikten av att vara självförsörjande i dessa tider. Ja, och de var tvungna att vara mycket strategiska när det gäller sina resurser och planering. Jag beundrar deras förmåga att uthärda sådana svårigheter och fortfarande stödja varandra. Det är verkligen inspirerande. Deras berättelser lär oss mycket om motståndskraft och samhällsanda. Lektion 8. Ledningsfunktioner. Ledningsfunktionen stöder planering för att möta företagets personliga behov. Det är intressant. Det är viktigt för att säkerställa att anställda känner sig värderade och motiverade. Absolut. När ledningen fokuserar på personliga behov ökar övergripande moral och produktivitet. Jag håller helt med. Lyckliga medarbetare tenderar att prestera bättre och bidra positivt till arbetsplatsen. Exakt! Det är avgörande för organisationer att investera i sina anställdas utveckling och välbefinnande. Jag älskar det tillvägagångssättet. Det skapar en stödjande miljö som främjar tillväxt och samarbete. Ja, och det hjälper till att bygga ett starkt team som kan navigera utmaningar effektivt. Jag är glad att se hur dessa principer kan tillämpas i verkliga scenarier. Låt oss utforska mer om effektiva ledningsstrategier som främjar medarbetarnas tillfredsställelse. Lektion 9. Livsmedelskörning. Hallå, jag måste ta några matvaror. Vill du följa med? Säker, jag skulle gärna gå med dig. Det är alltid roligare att shoppa med någon. Jättebra. Dessutom skulle jag kunna använda en andra åsikt om några saker jag funderar på att köpa.
Absolut. Jag hjälper dig gärna att välja ut de bästa alternativen. Perfekt! Låt oss göra en lista för att se till att vi inte glömmer något viktigt. Det är en smart idé. Det kommer att göra vår shoppingresa effektivare. Ja, och vi kan också utforska några nya recept medan vi är på det. Jag älskar det. Att prova nya recept gör matinköp mycket mer spännande. Låt oss komma igång med vår lista och gå ut. Lektion 10. Anslutningsproblem. Låt mig kontrollera anslutningen och försöka starta om den. Ibland hjälper det. Låter som en bra plan. Jag hoppas att vi kan fixa det snabbt. Ja, jag skulle hata att missa våra viktiga samtal eller möten på grund av tekniska problem. Exakt. En stabil anslutning är avgörande för att vara produktiv och ansluten. Låt oss se om omstart löser problemet. Det gör ofta underverk. Jag håller med. Teknik kan vara petig, men vanligtvis gör en snabb återställning susen. Håller tummarna. Om det inte fungerar kan vi behöva kontrollera inställningarna. Definitivt. Jag är här för att hjälpa till att felsöka ytterligare problem om det behövs. Tack! Låt oss arbeta tillsammans för att få allt tillbaka på rätt spår. Lektion 11. Trädgårdsodling och hjältar. Det finns en trädgårdsskola med stora trädgårdar, vilket är fascinerande att se. Det låter underbart. Jag älskar hur växter kan ge skönhet och liv till alla utrymmen. Absolut! Det är ett bra sätt att lära eleverna om hållbarhet och natur. Jag håller med. Queenston Heights är en park som firar en av Kanadas hjältar, vilket ger historisk betydelse. Ja, det är fantastiskt hur natur och historia kan samlas på så meningsfulla sätt. Jag älskar det. Det är viktigt för människor att få kontakt med både miljön och deras historia. Exakt! Parker som denna kan utbilda besökare om viktiga händelser samtidigt som de ger ett vackert utrymme att njuta av. Jag är glad att lära mig mer om hjältarna som firas där och deras bidrag. Låt oss planera besök för att utforska trädgårdarna och njuta av historien. Lektion 12. Duschar och omklädningsrum. Ja, det finns duschar och omklädningsrum tillgängliga för gästerna, vilket är väldigt bekvämt. Det är fantastiskt att höra. Att ha dessa anläggningar gör det så mycket lättare att fräscha upp efter ett träningspass. Absolut! Det är trevligt att ha alternativet, särskilt om du är på språng. Jag håller helt med. Jag uppskattar alltid en plats där jag kan förändras och känna mig bekväm. Dessutom uppmuntrar det fler människor att använda gymmet när de vet att de kan städa upp efteråt. Exakt. Det skapar en välkomnande atmosfär för alla, oavsett deras kondition. Jag tror att det är viktigt för alla gym att tillhandahålla dessa bekvämligheter för att förbättra upplevelsen. Definitivt. Jag ser fram emot att använda dessa duschar efter våra sessioner. Jag också. Låt oss få ut det mesta av gymmet och njuta av dessa faciliteter. Lektion 13. Produktivitetsproblem. Jag är ännu inte säker på det bästa sättet att lämna mig mina uppgifter. Jag är orolig för att upprätthålla produktiviteten. Det är en giltig oro. Det är så viktigt att hitta en balans som håller dig fokuserad utan att känna dig överväldigad. Exakt. Jag vill se till att jag håller mig effektiv och inte tappar motivationen på vägen. Jag förstår helt. Kanske att sätta små, uppnåbara mål kan hjälpa dig att hålla dig på rätt spår. Det är ett bra förslag.
Att dela upp uppgifter i hanterbara bitar gör att de känns mindre skrämmande. Ja, och det låter dig fira dina framsteg, vilket kan vara riktigt motiverande. Jag älskar den idén. Att spåra mina prestationer kan hjälpa mig att hålla mig positiv och fokuserad. Absolut. Det handlar om att hitta det som fungerar bäst för dig och anpassa efter behov. Tack för ditt stöd. Jag är glad att implementera dessa strategier framåt. Lektion 14. Bokningshjälp. Det fungerar. Kan du boka det av mig, snälla? Självklart. Jag kommer att slutföra bokningen direkt och se till att allt är i ordning. Tack. Jag uppskattar verkligen din hjälp med detta. Det gör planeringen så mycket enklare. Det är inga problem alls. Jag hjälper dig gärna med att organisera din resa. Jag ser fram emot det här äventyret. Och att ha allt bokat har en belastning för mitt sinne. Jag är glad att höra det. Jag skickar dig alla bekräftelsedetaljer när det är klart. Perfekt. Jag ska ha ett öga på min e-post för de uppdateringarna. Ja, och om det är något specifikt du behöver att jag ska inkludera, låt mig bara veta. Jag ska. Tack igen för att du tog hand om detta. Det betyder mycket för mig. Lektion 15. Personlig touch i matlagning. Jag älskar den idén. Det kommer att göra kokboken mer personlig och speciell. Exakt. Inklusive våra favoritrecept kommer att skapa en unik samling som återspeglar vår smak. Ja, och att dela berättelser om varför varje maträtt är betydelsefull kommer att göra den ännu mer meningsfull. Jag håller helt med. Det ger en personlig touch som gör att kokboken känns som en familjeskatt. Visst! Jag kan redan föreställa mig minnen vi kommer att skapa när vi lagar dessa recept tillsammans. Det är vad jag är upphetsad över. Det är ett underbart sätt att fira vår tid tillsammans i köket. Absolut. Låt oss börja samla våra favoritrecept och se vad vi kan sammanställa. Jag är redo. Detta kommer att bli ett roligt projekt som vi kan njuta av i många år framöver. Jag kan inte vänta med att se hur allt blir. Detta kommer att bli ett omhuldat tillskott till vår kulinariska resa. Lektion 16. Medvetet beslutsfattande. Rätt. Det är viktigt att vara medveten om de potentiella konsekvenserna av våra handlingar. Absolut. Att överväga resultaten kan hjälpa oss att fatta klokare beslut på lång sikt. Exakt. Det är lätt att agera impulsivt utan att tänka på hur det kan påverka andra. Ja, att ta en stund att reflektera kan förhindra missförstånd och konflikter. Jag håller helt med. Det handlar om att skapa ett mer genomtänkt tillvägagångssätt för våra intonationer. Jag älskar hur att vara uppmärksam kan leda till bättre relationer och kommunikation. Visst. När vi överväger effekterna av våra val främjar vi en mer positiv miljö. Jag är inspirerad att öva denna mindfulness i mitt dagliga liv. Det är en så värdefull färdighet. Låt oss hålla varandra ansvariga för att vara mer uppmärksamma i våra beslut framåt. Lektion 17. Medicinsk missionär. Livingstone tänkte bli medicinsk missionär. Detta innebär att han skulle vara läkare såväl som predikant och lärare. Det är en beundransvärd väg. Att kombinera medicin med utbildning och tro kan skapa en kraftfull inverkan. Exakt! Det visar ett engagemang för att tjäna både kroppen och andan hos individer i nöd. Jag älskar den idén. Det betonar holistisk vård och tar itu med fysiskt och emotionellt välbefinnande. Visst,
Sådana roller kan inspirera samhällen och främja hälsomedvetenhet. Det är underbart att tänka på hur en person kan påverka så många liv positivt. Ja, och det belyser vikten av medkänsla i både medicin och utbildning. Jag håller med. Låt oss komma ihåg värdet av att tjäna andra i våra egna liv också. Absolut. Det är en bra påminnelse om att bidra positivt till våra samhällen. Lektion 18. Forntida idrottare. För århundraden sedan använde även idrottare i de antika olympiska spelen i Grekland olika stimulanser. Det är fascinerande. Det är intressant att tänka på hur idrotten har utvecklats över tid. Exakt. Användningen av stimulantia belyser hur långt vi har kommit för att förstå hälsa och rättvisa inom idrott. Jag håller med. Idag finns det strikta regler för att säkerställa rättvist spel och idrottares säkerhet. Ja, och det är viktigt att upprätthålla integriteten i konkurrensen för kommande generationer. Jag älskar att modern sport främjar inte bara fysisk förmåga utan också etiska standarder. Visst, det handlar om att fira tävlingsandan samtidigt som man respekterar idrottarna. Absolut. Jag är glad att se den utvecklingen. Det uppmuntrar till en hälsosammare inställning till sport. Låt oss fortsätta att stödja metoder som främjar rättvisa och välbefinnande inom friidrott. Lektion 19. Stormiga berättelser. Historierna var väldigt läskiga. En storm bryggde utanför mitt fönster. Åh nej, det låter intensivt. Stormar kan vara ganska skrämmande, särskilt på natten. Exakt. Vinden började yla och regnet öste ner hårt. Jag kan föreställa mig. Det skapar en sådan kuslig atmosfär, vilket gör att allt känns mer dramatiskt. Ja, det ökar verkligen spänningen i alla berättelser du läser eller tittar på. Jag håller med. Stormens ljud kan verkligen förbättra stämningen och sätta scenen. Det är fantastiskt hur naturen kan skapa så kraftfulla känslor genom sina element. Visst, jag älskar hur en bra historia kan transportera dig till det ögonblicket, får det att kännas verkligt. Absolut. Låt oss dela fler av de spännande berättelserna nästa gång vi umgås. Lektion 20. Sommarträdgårdar. Jag älskar att se petior och ringblommor på sommaren. De lägger till så livfulla färger till trädgårdar. Absolut. De lyser upp alla utomhusutrymmen och ger så mycket glädje. Ja, vissa människor planterar solrosor som också är fantastiska och glada. Jag håller med. Solrosor har den unika förmågan att vända och följa solen, vilket är fascinerande. Exakt. Deras stora huvuden och ljusgula kronblad skapar en vacker syn i alla trädgårdar. Dessutom är de bra för att locka pollinatörer som bin och fjärilar. Det är sant! Det är underbart hur blommor kan stödja ekosystemet samtidigt som de ser vackra ut. Jag älskar hur trädgårdsarbete kan vara både en avkopplande hobby och ett sätt att påverka naturen positivt. Visst, låt oss planera att plantera några blommor tillsammans i sommar. Det ska bli kul. Lektion 21. Farorna med rattfylleri. Det är verkligen alarmerande hur farligt rattfylleri kan vara. Varje år går tusentals liv förlorade på grund av det. Jag vet, och det faktum att många människor tappar kontrollen över sina bilar på grund av nedsatt omdöme är hjärtskärande. Exakt. Det är en förebyggbar fråga, men det fortsätter att kräva oskyldiga liv och förstöra familjer.
Och konsekvenserna går ut över bara de inblandade individerna. Hela samhällen känner effekterna av dessa tragedier. Ja, det är därför det är så viktigt att öka medvetenheten om farorna med rattfylleri. Absolut, att främja ansvarsfullt beteende och alternativ kan rädda otaliga liv. Det handlar om att skapa en kultur av säkerhet och ansvarsskyldighet på vägarna. I slutändan har vi alla en roll att spela för att se till att alla kommer hem säkert varje dag. Ja, tillsammans kan vi göra skillnad och förhindra att sådana meningslösa tragedier inträffar. Lektion 22. Positiva förändringar i livet. Har du märkt några positiva förändringar i ditt liv nyligen? Ja, faktiskt. Jag har sovit mycket bättre nu och jag känner mig mer energisk under dagen. Det är fantastiskt att höra. Kvalitetssömn kan ha en så djup inverkan på vårt allmän välbefinnande. Det gör det verkligen. Jag har också fokuserat på min mentala hälsa, vilket har hjälpt enormt. Absolut, att ta hand om våra sinnen är lika viktigt som att ta hand om våra kroppar. Ja, och jag har märkt att även små förändringar i min rutin kan leda till stora förbättringar i mitt humör. Det är en fantastisk insikt. Det är ofta de små sakerna som gör störst skillnad. Exakt. Jag är glad att fortsätta denna resa med självförbättring och se vart det tar mig. I slutändan kan omfamna positiva förändringar leda till ett mer uppfyllande och lyckligt liv. Lektion 23. Det förflutna hemligheter. Det är spännande att tänka på hur bara ett fåtal betrodda individer visste att frankerna bodde i de små rummen. Ja, att gömma sig den 6 juli 1942 var ett beslut som skulle förändra deras liv för alltid. De stod för ofattbara utmaningar, ändå lyckades de upprätthålla hopp och mänsklighet under sådana mörka tider. Exakt, och deras berättelse betonar styrkan i familjeband och vikten av motståndskraft. Det är anmärkningsvärt hur de skapade en känsla av normalitet trots den ständiga rädslan som omger dem. Verkligen. Deras mod och beslutsamhet att stanna tillsammans under sådana omständigheter är verkligen inspirerande. Och det fungerar som en påminnelse om vikten av förtroende och stöd i de svåraste situationerna. Absolut. Deras arv fortsätter att lära oss om kraften i hopp och den mänskliga anden. I slutändan är det de berättelserna som påminner oss om vår gemensamma mänsklighet och behovet av medkänsla. Lektion 24. Kollektivtrafiksäkerhet. Det är en bra poäng om säkerheten att använda kollektivtrafik på natten. Det är ett ämne som oroar många människor. Ja, jag har ofta olika åsikter, och det är viktigt att ta hänsyn till miljön och det specifika området. Exakt, vissa städer är ganska säkra, medan andra kan ha högre risker, särskilt när det är mörkt. Det är alltid klokt att hålla sig vaken och vara medveten om din omgivning, oavsett plats. Absolut, och att resa med en vän kan ofta förbättra säkerheten om du är ute sent på kvällen. Ja, och att känna till rutter och scheman i förväg kan hjälpa till att minimera potentiella risker. Att använda pålitliga transportalternativ som välgranskade ridesharris kan också ge sinnesfrid. Att vara informerad och försiktig kan faktiskt göra en betydande skillnad för att säkerställa en säker resa hem. I slutändan handlar det om att hitta en balans mellan bekvämlighet och personlig säkerhet när du använder kollektivtrafik.
Lektion 25. Drömmer om Karibien. När du nämner stranden i Karibien kommer du omedelbart att tänka på bilder av paradis och avkoppling. Jag har hört fantastiska saker om det. Det kristallklara vattnet och mjuka vita sanden låter helt himmelskt. Ja, och den lyriga kulturen och den utsökta maten bidrar bara till lockelsen av de vackra öarna. Jag kan bara föreställa mig hur uppfriskande det måste vara att njuta av solen och njuta av det lokala köket vid stranden. Exakt. Och att delta i aktiviteter som snorkling eller dykning skulle göra upplevelsen ännu mer minnesvärd. Absolut. Att utforska undervattensvärlden och dess färgglada marina liv är något jag alltid har velat göra. Dessutom gör lokalbefolkningens varma gästfrihet besöket ännu mer speciellt och välkomnande. Ja, jag tycker att det är den perfekta flykten från liv och rörelse i vardagen. I slutändan låter en semester i Karibien som en dröm som går i uppfyllelse för alla som söker äventyr och avkoppling. Lektion 26. Upptagna scheman. Med tanke på hur upptagna våra liv kan bli förstår jag helt lockelsen av att hitta sätt att eliminera resor. Exakt. Med så många åtaganden kan det vara ansträngande att ständigt vara på resande fot. Ja, oavsett om det är arbete eller familjeförpliktelser, att ha ett fullspäckat schema lämnar ofta lite utrymme för stillstånd. Och med teknik är det fantastiskt hur vi kan ansluta och samarbeta utan att behöva resa långa sträckor. Absolut, virtuella möten och online-workshops kan vara lika effektiva, om inte mer än personliga sammankomster. Dessutom sparar det tid och pengar, så att vi kan fokusera på det som verkligen betyder något i våra livliga liv. Ja, och det öppnar möjligheter för människor som kanske inte har kunnat resa på grund av olika skäl. I slutändan kan omfamning av dessa moderna bekvämligheter hjälpa oss att uppnå våra mål samtidigt som vi upprätthåller balans i våra liv. Exakt. Det handlar om att få ut det mesta av vår tid och resurser i dagens snabba värld. Lektion 27. Expansion och tillväxt. Det är fascinerande att tänka på hur snabbt landet expanderade västerut mot Stilla havet under dessa dagar. Ja, den expansionen medförde en våg av möjligheter, men den innebar också många utmaningar. Exakt, när människor söker ny mark och resurser möter de ofta konflikter och svåra förhållanden. Det är ett komplext kapitel i historien, präglat av ambition och strävan efter en ny början. Ja, pionjärerna som vågade västerut visade anmärkningsvärt mod inför osäkerheten. Absolut, deras beslutsamhet att skapa nya vägar formade nationens landskap. Plus, det ledde till utvecklingen av livliga samhällen som skulle trivas under de kommande åren. Verkligen. Men det är viktigt att komma ihåg vilken inverkan detta hade på de inhemska befolkningarna också. I slutändan är historien om expansion västerut en berättelse om både framsteg och reflektion över vår gemensamma historia. Lektion 28. Förtroendets roll. Jag håller helt med om att utan förtroende blir det otroligt svårt att uppnå mål tillsammans. Ja, förtroende är grunden för ett framgångsrikt partnerskap, vare sig det är personligt eller professionellt. Exakt, när teammedlemmarna känner sig säkra i varandras avsikter blomstrar samarbetet. Och det främjar öppen kommunikation, vilket är viktigt för att hantera utmaningar och hitta lösningar. Absolut, att bygga förtroende tar tid och ansträngning, men belöningarna är ovärderliga på lång sikt.
Ja, och det betyder att vara tillförlitliga och konsekventa i våra handlingar för att tjäna det förtroendet från andra. I slutändan skapar förtroende en stödjande miljö där alla känner sig värderade och bemyndiga. Det blir bra. I slutändan handlar det om att vårda relationer som tål utmaningar och fira framgångar tillsammans. Exakt. Och den känslan av enhet är det som driver oss mot att uppnå våra gemensamma mål. Lektion 29. Håll dig i form. Ja, jag är i gymmet 2 gånger i veckan och jag tycker att det verkligen hjälper mig att hålla mig aktiv och energisk. Det är bra för dig. Vad gör du ofta när du är där för att få ut det mesta av din tid? Jag brukar börja med några konditionsträningar för att få upp min hjärtfrekvens förutom styrketräning för att bygga muskler. Det låter som en solid rutin. Att blanda cardio med styrketräning kan verkligen förbättra den totala konditionen. Exakt, och jag försöker också inkludera några flexibilitetsövningar i slutet som stretching eller yoga för att förbättra mobilitet. Det är ett bra tillvägagångssätt. Flexibilitet förbises ofta men är så viktigt för att förebygga skador. Definitivt. Plus att gå till gymmet ger mig energi att varva ner och rensa mitt sinne efter en hektisk dag. Jag kan se hur det skulle vara fördelaktigt. Fysisk aktivitet hjälper ofta till med stressavlastning och mental klarhet. I slutändan har upprätthållandet av ett konsekvent gymschema blivit en avgörande del av min livsstil och jag tycker om det. Lektion 30. Kulturell rikedom. Jag deltog nyligen på en festival som visade traditionell musik och dans, vilket var ganska fascinerande att uppleva från första hand. Det låter fantastiskt. Det är något riktigt speciellt med att fördjupa sig i en annan kultur som den. Absolut! Artisternas energi och passion var smittsam, vilket gjorde det till en oförglömlig upplevelse. Jag kan bara föreställa mig hur levande atmosfären måste ha varit med alla färger och ljud runt omkring. Ja, och att lära sig om historien bakom danserna gav ytterligare ett lager av uppskattning för konstformen. Det är det jag älskar med kulturella evenemang. De underhåller inte bara utan också utbildar oss om olika traditioner. Exakt. Det är ett vackert sätt att få kontakt med andra och fira våra olika bakgrunder. I slutändan påminner sådana upplevelser oss om rikedomen i mänskligt uttryck och kreativitet. Ja, och de uppmuntrar oss omfamna och respektera de kulturer som gör vår värld unik. Lektion 31. Nödberedskap. Har du någonsin varit i en situation som var en nödsituation? Det är alltid bra att veta vad man ska göra för sådana händelser. Ja, jag hade en mindre nödsituation en gång, och det lärde mig vikten av att vara beredd på vad som helst. Absolut. Att ha en plan på plats kan göra stor skillnad när saker går fel. Jag håller med, och att veta grundläggande första hjälpen kan hjälpa oss att reagera effektivt i kritiska situationer. Exakt! Det är tröstande att veta att vi potentiellt kan rädda liv genom att vara informerade och proaktiva. Plus, att hålla sig lugn under en nödsituation kan verkligen hjälpa till att fatta bättre beslut. Ja, panik kan fördunkla vårt omdöme, så det är viktigt att ha övat svar. I slutändan handlar förberedelser inte bara om att hantera nödsituationer. Det handlar om att känna sig bemyndigad och självsäker. Absolut. Det är en färdighet som alla bör ta sig tid att utveckla för sin egen och andras säkerhet. Lektion 32. Insikter om taxipriser.
Jag är ledsen, men jag har inte den informationen om det exakta priset. I alla fall, jag vet att det vanligtvis mäts. Det är vettigt. Uppmätta priser är vanliga i många städer för att säkerställa rättvis prissättning för resor. Ja, och det är alltid en bra idé att bekräfta med föraren innan du börjar resan för att undvika överraskningar. Absolut. Öppenhet är nyckeln när det gäller transportkostnader. Plus att veta det beräknade priset i förväg kan hjälpa dig att budgetera dina resekostnader mer effektivt. Ja, och det är klokt att kontrollera om det finns ytterligare avgifter som kan tillkomma, särskilt under rusningstid. Exakt. Att vara informerad ger oss möjlighet att göra smartare val när vi reser. I slutändan kan förståelse för hur taxipriser fungerar förbättra vår totala reseupplevelse. Absolut! Det handlar om att vara förberedd och fatta väl grundade beslut när du är på språng.